Ska ni köpa fläsk? Nej. Ska ni köpa fläsk? Ska ni köpa fläsk? Ser du vilken jävla tur jag har? Hej Marita! Vill du ha en sommar? Nej, det är karéen det där. Jag har nog kräsen. Gunnar? Va? Har du någon som varit vegetarian? Nej, inte jag har det. Aldrig? Kött är mitt liv. En gång grillade så tog jag en grill när jag grillade till du kommer hem. Fan var på orientering. Ja, det är bra det. Så började regna. Tog en grillen jag. Så det gick brandalarmet så grannen kom springandes. Du eldade inne hemma? Ja, jag grillade inne på, med grillen. Det gick inte bra. Då tog jag in grillen. Då gick brandalarmet. Ja, vad fan trodde du? Jag var så kokad så jag tog in grillen. Ja, det regnade ute. Nu gjorde det mig ingenting om det kommer regn på hålen. Nej, men jag har varit blöt. Jo, men herregud. Vad fan? Hur dum får man vara? Mina... Ja, men då har jag altan att ställa grillen på. Ja, i och för sig. Ja, mycket som man hör i öronen trillar av. Vad är det? Ja, det skulle. Det är så godkänt och klokt. Nu ser jag marängen. Ja, här ser du Marita. Jävlar mamma. Vad gillar du? Det är sött och gott och lägger som bomull runt hjärta. Fan, kan de inte finna någonting som är vid högre? Hör talas om stege. Titta, syra vad jag har. Kan du ställa på knäna och be? Aldrig i livet. Det ska du inte få mig till. Aldrig i livet. Nej, du. Så långt har jag sjunkit. Vad är du mest nöjd med idag då? Fläsket. Behöver man till en picknick? Ja. Lite gott att äta. Lite gott att dricka. Bestick för fan. Ja. På lök och räkor och krabba eller vad fan det är. Vad hittar du? Maränger. Hur ska du ha dem till fläsket? Nej, vi ska för framtida behov till nästa år. Fan, du har inte klippt upp. Jag får inte upp det. Men gud, vad du gapar. Vet du hur man gör med en sax? Ja, det vet jag. Fan. Vad fan håller du på med? Sen tills jag blir förbannad. Jo, det är inte så svårt. Nej! För fan, han vet mig! Vad fan är det för jävla sak? Nu ska vi ha lite starkvaror. Vad fan är kloten? Det rinner hetta helvete. Sätt dig nu och ta en sådan sup. Men gud i himmel! Det var en jävla kork och far det bättre åt helvete. Skål, syra. Skål. Skål. Sommar, sommar, sommar. Nu är det livat ute i Ullared. Nu är det Marita.